vart jag är så kommer du kunna se han lite bättre. Jo, jag ser han just vid trädet nu. Rakt under, går neråt. Fuck, jag har ingen bra angle heller. Ja, nu ser han, jag ser han. Ja. Men jag har ingen, han måste stå still. Ja, ta tillbaka den tid du vill ha. Han är död.